Hur ska vi starta? Ja, LG Sports efter matchen Kristianstad mot Nybro. Vi har tränaren Per Justeräng. Och resultatet idag blev väl 7-2 om jag minns fel. Ja, det är rätt. Ja, det bör, ja, ärligt talat, jag är förvånad att matchen blev som den blev. Men hur, det blev många mål för Kristianstad. Ja, alltså vi gjorde ju fyra mål i powerplay och ett mål i shorthanded också. Så att, Hade du förväntat dig mycket jämnare match? Det hade vi gjort idag. Alltså det var ju mycket kamp, men alltså vi avgör i powerplay och gör som sagt fyra mål. Då, och det är klart att det blir lite, det blir ju uppförsbacke för dem att jobba. Och sen när man vet att det är inte många matcher kvar och de ligger någorlunda säker mark. Jag tror att det finns någon, liksom, något undermedvetet som... Att man kommer att klara det alltså. Precis, det tror jag från deras sida. Och sen är det klart, det blir ju extra energi för vår del att vi jobbar på hela tiden. Ja. Och, liksom, då är vi, och när vi jobbar på så här som vi gör, i och med att vi är ett storväxtlag och bra fart under rören, då är vi väldigt jobbiga att mäta också. Svåra att stoppa, ja. Är det någon av spelarna som du vill framhålla mer än de andra idag? Alexander gör ju bra i mål. Bengtsson, ja, målvakten. Kanon, sen, ja. Sen tycker jag ju att Patrik Magnusson är fantastisk. Alltså, han är fan överallt. Alltså. Men det ska han ju vara om man är 2,5 meter lång också. Så att, nej, men han gör det jättebra. Alltså. Ja. Du har ju sett honom nu under 2 säsonger. Han har alltså utvecklats i Kristianstad. Ja, det tycker jag. Det tycker jag för hela tiden. Och han äter, skiter och lever och sover i socker. Så att det kommer att bli jättebra till slut. Ja, det är härligt. Han kommer ju från Ulricehamn. Nej, han är från Jönköping. Så ja, han har varit i Ulricehamn också, det vet jag. Ja, HV71 modergubben. Vi tog han från Ulricehamn. Ja, så var det. Okej, kan man säga att ni är klara nu för Allheta? Kan man säga? Ja, det har jag räknat med att vi har varit de senaste. Mm. Även om vi har gått, om vi ska förlora de senaste matcherna. För att så många, det vore märkligt om vi helt plötsligt efter att ha spelat 17-18 omgång att vi skulle bli... lägga oss ner och dö de sista 10, det kan jag inte tänka mig. Så att, nej, det har vi ju haft i planeringen några veckor här nu, så att, ska vi fortsätta att planera. Så får vi se hur vi tacklar det också, för det är ju en ny situation för många av spelarna att just att förbereda sig inför nästa steg. För liksom, vi ska möta dem här igen och då kommer det garanterat att se helt annorlunda ut kanske. Precis, va. Du, är det ett längre uppehåll nu innan Allheten startar? Ja, vi har hört att det är ganska långt emellan. Ja, vi har ju 7 matcher kvar, så vi spelar sista matchen här hemma i serien den 15 december. Och sen startar det efter nyår? Efter nyår den 6 januari. Är det längre än normalt alltså? Nej, det är väl normalt, men det är ju den serien utav de här förbundsserierna som har ett litet märkligt uppehåll där. Så att, ja, men så vad gör ni för att fixa och hålla upp ångan så att säga? Ni kan inte bara träna, ska ni spela träningsmatch också? Ja, vi ska spela en träningsmatch här, men... Är det redan? Vem blir det? Vi ska möta Mörrum här hemma. Ja, okej. Okay. Ja, det kan vara en kul match. Ja. Så okay. Att, men ja, för vår del, det gäller att träna på och höja träningsintensiteten här nu framöver. När vi... Sen går ju vi på mycket folk, så att, det har vi gjort hela tiden. Och jag tycker det visar också att vi har bra ork. Det har varit ett tufft program här med... Ja, mycket matcher. Jag tror vi har spelat 6-7 matcher här på 13 dagar någonting. Och, ja, det är mycket. Så att det är väldigt tätt, men vi har klarat det väldigt bra alltså, och så kan du bjuda upp till en sån här urladdning också. Det är imponerande. Ja, absolut. Du, nästa match nu, vem är det? Vi har Västervik borta på fredag. Det har ni, ja, okej. Mm. Ja, det är väl till att så här, inte tappa, även om Västervik ligger långt ner. Så är det ju. Så är det. Så de är ändå, det är något mål de förlorar med varje match. Ja, men, så är det. Ja, vi ska... varning. Liten varning. Så är det alltså, men det tycker jag är ganska skönt också, att är man inte riktigt bra så då löper man stor risk att förlora. Och så att, men det har vi klarat av bra hittills, så det finns ingenting som tyder på att vi inte gör det. En sista fråga, upplever du att den här Division 1 F-serien är bättre än de andra Division 1-serierna? Är det något som man pratar om, lilla allsvenskan? Nej, alltså det är mest innan. Alltså när det inte är igång så är det väl lite mer snack runt omkring det hela. Men det är väl en naturlig utveckling också att det är lite mer publik här och då ekonomin är lite starkare här nere. Så att, och då drar det till sig lite bättre spelare som får lite större möjligheter. Så, att, så kan det nog vara. Men topplagen i de andra serierna, Vita Hästen framförallt, är nog gott. Så är de kanske inte bättre än vad vi är. Och sen har vi Björklöven. Så är det Björklöven som har. Så att det, är just... det blir tufft i år. Ja, men det är en lång väg innan vi kan absolut.
innan vi är där. Innan vi tävlar med dem. Vi ska, för med allheten kommer att bli jättetuff. Så det är samma där för vår del att ingen av spelarna nästan var det där och spelade. Så att, och det är ju så att kommer du inte bland de fyra första där, då är ju säsongen slut i slutet av februari lik förbannat. Så, att, så är det. Det är att prestera och leverera hela absolut tiden. Okej, okay, vi får tacka så mycket och så hoppas vi ses igen. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Härligt.